Ja, Marco. Ja. Ik ga gewoon tussen water en vloeit aan daar. Ver. Ja, dat is wel van meer aan komt, dat doe wij gaan. Ja, voor je wel wenten, joh. Ja, dan ben je rijden naar de auto, joh. Dat is zo je nice. Ja, ik denk dat het toch wel sneller wordt. Ze hoppen op. Hij was geef, de blad het zo. Hij rolt al daar, een glasje whisky. Maar... met een vodka. Nice. Zo går det lite. Eller det där tjäng där nere också som har drivit ner dit.
Flöjta! Hur går det, Hampe? Skål! Skitsamma! Ja, det är bara att en kamer sitter där. Thank you.
Det är så ni som gör som det guppar. Ja, antagligen. Vi följer bara strömmen. Thank you.
ut, men det är skitsamma. Ja, det är det är bara att bli lite vatten. Skulle ni vara med er? Jag vet. Vi lagar med då. Thank you.
alla. Så det tre. Tre egen tillverkning. Side up. Ja, man flyter ändå med. Strömmen är där så. Va? Oja! Jag sa det, det kanske tar en halvtimme detta. Om man är snabb. Vi får se hur lång tid det tar.